Lektion 1. Fitnessrutiner. Jag känner mig energisk efter den sessionen. Vad sägs om dig? Jag mår bra. Träning ökar vanligtvis mitt humör avsevärt. Det är sant. Hur länge tränar du vanligtvis? Jag brukar göra cirka 20-30 minuter cardio. Det gör underverk för mina energinivåer. Det låter effektivt. Vilken typ av cardio föredrar du? Jag tycker om att springa på löpbandet eller cykla. Det håller saker intressanta. Båda är utmärkta alternativ. Jag växlar ofta mellan löpning och styrketräning. Tycker du att blandning av det hjälper dig att hålla dig motiverad? Absolut. Variation håller mina träningspass spännande och utmanande. Det är vettigt. Det hjälper också till att rikta in sig på olika muskelgrupper. Exakt. Nyligen började jag också integrera yoga i min rutin. Yoga är fantastiskt för flexibilitet och avkoppling. Hur tycker du om det? Jag är förvånad över hur mycket jag tycker om det. Det kompletterar mina andra träningspass bra. Yoga kan vara ett bra sätt att återhämta sig efter intensiva träningspass. Ja! Det känns fantastiskt att stretcha efter att ha pressat sig själv under konditionsträning. Hur ofta gör du yoga? Jag siktar på 1 eller 2 gånger i veckan. Det hjälper mig att varva ner. Det är en bra balans. Jag borde överväga att lägga till yoga i min rutin. Du kommer inte ångra det. Det är väldigt lugnande. Jag älskar också samhällsaspekten av att träna i gymmet. Jag också. Det känns uppmuntrande att vara omgiven av andra. Här är vår hälsa och att hålla oss aktiva tillsammans. Ja, låt oss fortsätta att motivera varandra i våra träningsresor. Lektion 2. Välbefinnande och balans. Jag har fokuserat på både min fysiska och psykiska hälsa på sistone. Det är underbart att höra. Ett balanserat tillvägagångssätt är så viktigt. Absolut. Jag känner mig mer energisk och i fred. Har du några råd för att upprätthålla denna balans? Visst, jag försöker införliva regelbunden träning i min rutin. Motion är ett bra sätt att öka både fysisk och mental hälsa. Vad tycker du om att göra? Jag älskar att jogga på morgonen. Det rensar mitt sinne och sätter en positiv ton för dagen. Det låter uppfriskande. Jag föredrar yoga. Det hjälper mig att slappna av och återfå mitt fokus. Yoga är fantastiskt. Har du hittat några specifika rutiner som du tycker om? Ja, jag gillar särskilt flödesekvenserna. De hjälper till med flexibilitet och mindfulness. Jag kan se hur det skulle vara fördelaktigt. Mental klarhet är så viktigt. Exakt. På tal om mental hälsa tränar jag också meditation regelbundet. Meditation kan vara otroligt grundande. Hur länge mediterar du varje dag? Jag försöker meditera i minst 10 minuter varje morgon. Det är ett stort åtagande. Jag borde införliva mer meditation i min rutin.
Det gör underverk för stressavlastning. Du kanske tycker att det är mycket användbart. Jag tror att jag ska ge det ett försök. Några andra tips för att upprätthålla balans? Kom ihåg att ge din kropp näring med hälsosamma livsmedel. Näring spelar en viktig roll. Det är sant. Jag har fokuserat på att äta mer frukt och grönsaker. Det är ett utmärkt val. De ger viktiga näringsämnen och energi. Här är vår hälsa och välbefinnande. Låt oss hålla varandra motiverade. Lektion 3. Utforska universum. Natthimlen är hisnande. Jag kan inte låta bli att undra över allt där ute. Jag håller helt med. Universum är fullt av underverk. Jag hoppas att vi får bevittna några av dessa underverk en dag. Jag också. Tänk dig att se en meteorregn på nära håll. Det skulle vara otroligt. Ljusspåren på himlen skulle vara fascinerande. Och hur är det med att bevittna norrskenet? De skimrande färgerna dansar över himlen. Det verkar magiskt. Exakt. Det är som naturens egen ljusshow. Har du någonsin tänkt på hur stort universum verkligen är? Ofta. Att bara tänka på antalet stjärnor är överväldigande. Och varje stjärna kan ha sina egna planeter som kretsar runt den. Det här är häpnadsväckande. Det kan finnas hela världar som vi ännu inte har upptäckt. Jag undrar om det finns liv där ute, utforska som vi gör. Den idén fascinerar mig. Utsikterna att träffa utomjordiska varelser skulle vara extraordinära. Verkligen. Förhoppningsvis kommer vi att ha tekniken att utforska ytterligare under vår livstid. Rymdresor blir mer genomförbara. Vem vet vad framtiden innebär? Kanske en dag kommer vi att resa till avlägsna planeter och uppleva nya miljöer. Och kanske till och med hitta tecken på liv bortom jorden. Det är en spännande tanke. Här är våra drömmar om utforskning. Lektion 4. Helgplaner. Det här kaféet är underbart. Stämningen låter avkopplande, tror du inte? Absolut. Det är den perfekta platsen att varva ner. Har du kollat väderprognosen för helgen? Det gjorde jag. Det ser lovande ut, med solig himmel och milda temperaturer. Det är fantastiska nyheter. Vad har ni planerat för helgen? Jag funderade på att vandra. Vädret kommer att vara perfekt för det. Vandring låter underbart. Vart planerar du att åka? Det finns en vacker stig ungefär 1 timme bort. Jag skulle gärna gå med dig. Naturen erbjuder den bästa typen av avkoppling. Det låter jättebra. Vi kan packa en picknick också. En picknick kommer att förbättra vårt äventyr. Vad ska vi förbereda? Kanske smörgåsar och färsk frukt. Perfekt. Jag ska ta med några kakor till efterrätt. Läckra! Ingenting slår hemlagade kakor efter en vandring. Håller med.
Kombinationen av natur och god mat är oslagbar. Och hur är det med drycker? Ska vi ta med några drinkar? Absolut, jag kan laga limonad. Det kommer att bli uppfriskande efter vandringen. Det låter perfekt. Det är skönt att ha något kallt på en varm dag. Verkligen. Tror du att vi kommer att möta många andra vandrare? Möjligen. Leden är populär, men det bidrar till det roliga. Det är sant. Att träffa andra naturälskare kan vara inspirerande. Här är ett spännande och avkopplande helgäventyr. Ja, låt oss njuta av varje ögonblick och skapa underbara minnen. Lektion 5. Flygbolagsupplevelser. Hej! Har du någonsin haft en bra upplevelse med flygbolagens kundservice? Det är en intressant fråga. Jag tror att jag har, faktiskt. Och verkligen, vad hände? Jag hade en gång en flygförsening och personalen var otroligt hjälpsam. Det är bra att höra. Hur hjälpte de dig? De bokade snabbt om mitt flyg och tillhandahöll måltidskuponger för väntan. Låter som utmärkt service. Har de hållit dig informerad under hela processen? Ja! De kommunicerade regelbundet, vilket fick mig att känna mig lugn. Det är fantastiskt. God kommunikation räcker långt i dessa situationer. Verkligen. Vad sägs om dig? Några minnesvärda flygupplevelser? Jag hade en fantastisk upplevelse på en långdistansflygning. De var mycket uppmärksamma på passagerarnas behov. Det är underbart. Erbjuder de några speciella bekvämligheter? Ja, de tillhandahöll filtar och kuddar, vilket gjorde flygningen mycket bekvämare. Jag uppskattar alltid extra komfort på långa flygningar. Exakt, de hade till och med ett urval av filmer att njuta av under resan. Underhållning gör hela skillnaden. Vad sägs om deras måltider? Överraskande var maten ganska bra. Jag hade pasta och det var smakfullt. Det är imponerande för flygmat. Bra måltider kan verkligen förbättra reseupplevelsen. Absolut, det är trevligt när flygbolagen prioriterar passagerarnas tillfredsställelse. Ja! Har du upplevt någon inte så bra service? Tyvärr har jag. En gång var mitt bagage förlorat. Personalen tog evigheter att hjälpa till. Det måste ha varit frustrerande. Det var... Men när de väl hittade min väska erbjöd de en liten ersättning, vilket var trevligt. Det är en silverbeklädnad. Här är bra kundservice under våra resor. Skål för det. Må alla våra framtida flygningar vara smidiga och trevliga. Lektion 6. Håll dig informerad. Hallå, har du hållit jämna steg med de senaste nyheterna? Ja, jag försöker hålla mig informerad. Det är viktigt att veta vad som händer i världen. Absolut. Vad fångade din uppmärksamhet nyligen? Jag läste om några stora utvecklingar inom förnybar energi. Det är ganska spännande.
Det är lovande. Hållbara energilösningar är avgörande för vår framtid. Verkligen. De nämnde ny teknik som kraftigt kan minska utsläppen. Det är fantastiskt. Det är på tiden att vi gör betydande framsteg i den riktningen. Jag håller med. Har ni hört talas om klimatmötet nyligen? Ja, det verkar som om länder äntligen går samman för att ta itu med klimatförändringarna. Det är uppmuntrande att se ledare agera. Vi behöver mer samarbete. På tal om samarbete, vad tycker du om de globala hälsoinitiativen? De är livsviktiga. Pandemin har visat oss hur sammankopplade vi alla är. Exakt. Hälsosäkerhet bör prioriteras för alla. På en lättare anteckning. Hörde du om det nya kaféet som öppnade i centrum? Det gjorde jag. De är kända för sina unika kaffeblandningar och mysiga atmosfär. Jag kan inte vänta med att kolla in det. En god kopp kaffe lyser alltid upp min dag. Samma här. Låt oss planera att besöka när de öppnar. Absolut. Det kommer att vara ett bra sätt att stödja lokala företag. Här är att hålla dig informerad och engagera oss i vårt samhälle. Lektion 7. Drömmer om Karibien. Jag har alltid velat besöka Karibien. Det låter otroligt. Vilken ö tänker du på? Jag har hört så mycket om Jamaica. Stränderna ser fantastiska ut. Jamaica är vackert. Har du tittat på några specifika platser att besöka där? Jag skulle gärna vilja utforska Negril. 7 Mile Beach ser inbjudande ut. Denna strand är definitivt ett måste se. Solnedgången är hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Idén att koppla av på stranden låter perfekt. Plus, maten där är härlig. Har du någonsin provat jamaicansk jerk chicken? Jag har inte. Jag skulle gärna smaka på äkta jerk chicken direkt på ön. Du måste också prova de tropiska frukterna. Färska mango är gudomliga. Nu är jag ännu mer upphetsad. Vad sägs om dig? Vilken karibisk ö vill du besöka? Jag har alltid drömt om att åka till Barbados. Jag hör att kulturen är levande. Barbados är känt för sin musik och festivaler. Det skulle vara en rolig upplevelse. Ja, jag vill dansa hela natten under Crop Over Festival. En sådan spännande möjlighet. Har du några andra aktiviteter i åtanke? Jag skulle gärna prova snorkling i det kristallklara vattnet. Det låter fantastiskt. Att utforska livet under vattnet är en dröm. Och vem vet? Vi kan till och med upptäcka en havssköldpadda eller 2. Här är att drömma om tropiska äventyr. Låt oss planera våra besök snart. Lektion 8. Wildlife Wonders. Titta på det här. Jag tog massor av bilder på djuren vi såg idag. De är fantastiska. Du fångade verkligen deras skönhet. Tack! Jag gillade att fotografera dem i deras naturliga miljö.
Lärde du dig något intressant om djuren när vi var där? Ja, det gjorde jag. Visste du att flamingos får sin rosa färg från maten de äter? Det visste jag inte. De är verkligen fascinerande varelser. Jag lärde mig också att utrar håller händerna medan de sover för att undvika att glida isär. Det är bedårande. Jag kunde titta på dem hela dagen. Jag också. Deras lekfulla beteende är så underhållande. Hur är det med tigrarna? De såg så majestätiska ut. Det gjorde de verkligen. Jag lärde mig att de är utmärkta simmare. Jag hade ingen aning. De verkar så kraftfulla och graciösa. Ja! Jag blev förvånad över hur avslappnade de verkade i sitt hölje. Det är vettigt. En bekväm miljö hjälper till att hålla dem lugna. På tal om avkoppling, märkte du hur sengångarna rörde sig så långsamt? Ja, de var nästan hypnotiska att titta på. Jag lärde mig att de bara kommer ner från träden ungefär en gång i veckan. Det är imponerande. De har en så unik livsstil. Jag kunde inte hålla med mer. Denna helgedom är en sådan skatt. Jag är glad att vi kom hit. Naturen är full av underverk som väntar på att utforskas. Här är vårt äventyr och de vackra minnen vi fångat. Lektion 9. Vandringsplaner. Jag är glad över vår kommande vandring. Vad sägs om dig? Tycker du om att vandra ofta? Ja! Jag älskar att komma ut i naturen. Den friska luften är uppfriskande. Det låter bra. Jag gillar att vandra också. Det är ett underbart sätt att varva ner. Absolut. Dessutom är landskapet alltid vackert. Exakt. Har du en favoritvandringsled i åtanke för denna resa? Jag tänkte på leden nära sjön. Den har fantastisk utsikt. Det är ett fantastiskt val. Jag älskar den stigens variation. Skog och vatten tillsammans. Ja! Vi kan till och med upptäcka lite vilda djur längs vägen. Jag hoppas att vi gör det. Att se djur i deras naturliga livsmiljö är alltid spännande. Det är det verkligen. Och glöm inte att ta med kameran. Jag ska! Att fånga dessa ögonblick kommer att vara kul. Förutom den vackra utsikten, vad tycker du mer om vandring? Jag älskar känslan av prestation när vi når toppen. Ja, känslan av att vara på toppen av världen är spännande. Och att njuta av ett mellanmål medan du tar utsikten är perfektion. Exakt. En välförtjänt paus smakar alltid bättre. Vad sägs om att packa några smörgåsar den här gången? Det låter utmärkt. Läcker mat förbättrar upplevelsen. Ja! Jag kan laga lite och ta med mycket vatten också. Hydrering är viktigt. Låt oss se till att vi är väl förberedda. Här är ett roligt vandringsäventyr fyllt av skratt och minnen. Ja, jag kan inte vänta med att gå på spåren och njuta av naturen tillsammans.
Lektion 10. Resan till de stora ligorna. Jag tyckte att dokumentären om Robinson var fascinerande. Absolut. Hans resa var inspirerande och fylld med utmaningar. Så småningom, Robinson spelade sig in i de stora ligorna, men övergången var inte smidig. Ja, det minns jag. Han mötte enorm press under sitt första år. Fientligheten från fans och vissa spelare måste ha varit otroligt tuff att uthärda. Det var det definitivt. Ändå var han fast besluten att lyckas. Jag beundrar hans mod. Det krävde styrka att stå upp mot den motgång han mötte. Exakt. Han var en föregångare och hans berättelse förändrade historien. Tror du att han fick tillräckligt med stöd under den svåra tiden? Medan han hade några allierade var det tydligt att många var emot honom. Det är hjärtskärande att se hur svårt det var för honom att bevisa sig själv. Ändå behöll han ett fokus på sin talang och skicklighet, vilket är lovvärt. Det talar mycket om hans karaktär. Han visade att uthållighet kan övervinna hinder. Ja, och hans talang fick så småningom respekt för även hans tuffaste kritiker. Det är fascinerande hur idrott kan påverka samhällsförändringar. Verkligen. Robinsons arv sträcker sig långt bortom bara baseball. Här är att erkänna modet som krävs för att bryta hinder. Lektion 11. Förberedelser för matlagning. Detta är den perfekta dagen för matlagning. Atmosfären är perfekt. Jag håller med. Ska vi göra en lista över vad vi behöver innan vi handlar? Absolut. En lista hjälper oss att hålla oss organiserade och fokuserade. Jättebra! Vilka rätter planerar vi att göra? Jag tänkte på en pastarätt och en färsk sallad. De är enkla men läckra. Ja, för pastan behöver vi nudlar, sås och lite grönsaker. Vill vi lägga till något protein till det, som kyckling eller räkor? Det låter läckert. Jag föredrar kyckling. Det passar bra med pasta. Perfekt. Nu, för salladen, vad tycker du att vi ska inkludera? Jag föreslår sallad, tomater, gurkor och avokado. Bra val! Ska vi lägga till lite ost för extra smak? Ja, fetaost skulle vara härligt. Vad sägs om klädsel? Ska vi hålla det enkelt med olivolja och vinäger? Det är ett klassiskt val. Vi kan också lägga till några örter för extra smak. Utmärkt idé. Ska jag skriva ner det? Ja, snälla. Vi får inte glömma några viktiga ingredienser. Vad sägs om snacks? Vi borde ta några till efter vår matlagning. Bra tänkande. Kanske lite färsk frukt eller chips. Båda låter bra. Låt oss se till att inkludera dem på listan. Det här håller på att bli en riktig inköpslista. Ja, men det förvandlas också till en spännande matlagningsdag. Här är att förbereda läckra måltider tillsammans.
Absolut. Låt oss samla våra ingredienser och laga mat. Lektion 12. Uttrycka dig själv. Får du bilden nu? Vi spelar spelet där vi måste gissa fraserna. Ja, det är ganska underhållande. Jag älskar hur kreativa vi kan vara. Exakt. Till exempel kan jag säga, jag gillar att köra bil. Jag förstår. Så, du agerar körande och vi måste gissa det. Ja. Och ju mer överdriven jag är, desto bättre. Okej, låt mig ge det ett försök. Jag kommer att säga, jag tycker om att baka kakor. Jag kan föreställa mig det. Du måste låtsas blanda ingredienser. Exakt. Ju mer detalj, desto lättare är det att gissa. Detta spel är ett fantastiskt sätt att få kontakt med alla. Det är det verkligen. Plus, skratt gör det ännu roligare. På tal om skratt, vad är den roligaste gissningen du har hört ikväll? Någon trodde att springa ett maraton faktiskt var att flyga en drake. Det är lustigt. Ibland kan gissningarna vara så långt borta. Ja, det gör spelet oförutsägbart och spännande. Jag håller med. Och det utmanar vår kreativitet, vilket är kul. Här kommer fler skratt och minnesvärda stunder. Ja, låt oss fortsätta spela och se vem som kan bli den bästa skådespelaren. Lektion 13. Vikten av plats. Det är fantastiskt här vid Lake Michigan. Dess läge är så fördelaktigt. Absolut. Dess läge vid stranden av Lake Michigan har gjort det till en stor hamn. Ja, och det har gjort det till ett livligt affärscenter, eller hur? Verkligen. Tillgången till vattentransporter är avgörande för handel och handel. Jag har läst att jordbruket trivs i denna region på grund av det. Rätt. Det bördiga landet runt sjön stöder en mängd olika grödor. Det är fascinerande hur geografi formar ekonomin i ett område. Ja, och hur sjön också påverkar vädermönstren. Klimatet kan vara ganska unikt här, eller hur? Det är det definitivt. Sjön dämpar temperaturen, vilket gör somrarna trevliga. Och vintrarna kan vara hårda, men skönheten är fortfarande fängslande. Utan tvekan. Detta område har sin charm året runt. Har du någonsin utforskat någon av sjöfartsanläggningarna här? Det har jag inte, men jag skulle gärna vilja. Det måste vara intressant att se logistiken i aktion. Det är det verkligen. Verksamhetens omfattning är imponerande, särskilt när det gäller jordbruksexport. Jag antar att det håller ekonomin stark och skapar många jobb. Exakt. Sjön spelar en viktig roll för att stödja lokala samhällen. Här är att uppskatta hur natur och plats kan driva framsteg. Verkligen. Låt oss få ut det mesta av denna underbara utsikt och lära oss mer om området. Lektion 14. Hemligheten till en perfekt lasagne. Det här köket luktar fantastiskt. Har du några hemliga ingredienser till din lasagne?
Ja, det gör jag. Jag lägger till lite riven muskotnöt till ostblandningen. Muskot, det är ett intressant val. Hur kom du på det? Jag upptäckte det i ett recept för flera år sedan och det ger ett unikt smakdjup. Jag kan se hur det skulle förbättra smaken. Det måste göra det extra speciellt. Det gör det verkligen. Människor blir ofta förvånade över den subtila värme det ger. Jag kan inte vänta med att prova det. Vilka andra ingredienser älskar du att använda? Färsk basilika och persilja är viktiga för den färska aromen. Färska örter gör alltid en sådan skillnad. Odlar du din egen? Det gör jag. Det finns inget som att plocka örter direkt från trädgården. Det låter härligt. Jag antar att din lasagne alltid är fräschare på grund av det. Exakt. Varje lager är infunderat med kärlek och smak. På tal om lager, hur bygger du ditt? Jag börjar med ett lagersås, sedan nudlar följt av ricotta och upprepar. Det låter perfekt. Anpassar du det någonsin för olika smaker? Ibland. Jag lägger till spenat eller svamp om jag vill ha något annat. Jag älskar den idén. Variation håller måltiderna spännande. Absolut. Matlagning ska alltid vara ett roligt äventyr. Här är vår kulinariska kreativitet och läckra resultat. Lektion 15. Viktiga saker om livsmedelslistan. Jag är glad att få laga mat. Vi måste slutföra vår inköpslista. Ja, absolut. Vi behöver också mjölk, bröd och ägg. Jättebra! Dessa är väsentliga för frukost. Ska vi lägga till något annat? Glöm inte att ta lite kyckling också. Rätt! Vi behöver det till middag. Vilken typ av maträtt planerar du att göra med den? Jag tänkte på en läcker kycklingstek. Det är snabbt och enkelt. Det låter härligt. Vilka grönsaker ska vi inkludera? Paprika och broccoli skulle vara perfekt. De lägger till bra färg och smak. Utmärkt val. Ska vi också lägga till lite sojasås för smaksättning? Ja, det kommer att föra samman allt vackert. Låt oss inte glömma riset. Det passar underbart med omrörning. Bra poäng. Vilken typ av ris föredrar du? Jasmin eller brunt ris? Jag föredrar jasminris för dess doft. Det kompletterar skålen snyggt. Håller med. Och det lagas snabbt, vilket alltid är ett plus. Tror du att vi behöver snacks till senare? Ja, kanske några frukter och nötter för ett hälsosamt alternativ. Det är en bra idé. Vi kan också hämta lite yoghurt. Yoghurt låter utsökt. Det är ett perfekt mellanmål eller frukost. Den här listan kommer ihop snyggt. Jag är angelägen om att börja laga mat. Samma här. Låt oss ta oss till affären och samla dessa godsaker. Här är en lyckad shoppingresa och en fantastisk måltid tillsammans. Lektion 16.
Konsten att förhandla. När vi förbereder oss inför mötet tycker jag att det är viktigt att ställa tydliga förväntningar. Jag håller helt med. Tydliga förväntningar kan leda till en framgångsrik förhandling. Har du erfarenhet av att förhandla? Ja, jag har fört flera förhandlingar i mitt tidigare jobb. Det kan vara en konst. Det är lugnande. Vilka strategier tycker du är mest effektiva? Att lyssna aktivt är nyckeln. Att förstå den andra partens behov är avgörande. Det är vettigt. Människor uppskattar när de känner sig hörda. Exakt! Det bygger förtroende och kan leda till bättre resultat för alla. Vad händer när det finns meningsskiljaktigheter? Hur hanterar du dessa? Jag brukar hålla mig lugn och försöka hitta en gemensam grund. Kompromisser kan vara mycket effektiva. Kompromiss är viktigt. Det visar en vilja att samarbeta. Ja, jag tycker också att ställa öppna frågor kan hjälpa till att klargöra missförstånd. Det är en bra teknik. Det håller konversationen flödande. Har du några specifika mål för den kommande förhandlingen? Jag hoppas på ett rättvist avtal som gynnar båda parter. Det är ett solidt mål. Att sätta realistiska mål kan hjälpa till att vägleda diskussionen. Absolut. Jag vill se till att vi lämnar mötet nöjda. Här är en produktiv förhandling och bygga starka relationer. Ja, låt oss närma oss det med självförtroende och positivitet. Lektion 17. Kundfeedback. Har ni fått feedback från kunder om vårt café? Ja, det har jag. Vi fick några klagomål, men mest beröm. Det är uppmuntrande. Vad handlade klagomålen om? Några kunder nämnde att väntetiden var längre än väntat. Jag förstår. Vi bör titta på att förbättra vår tjänsteeffektivitet. Absolut. Jag tror att några justeringar kan hjälpa oss där. Vad sa kunderna att de älskade med kaféet? De berömde särskilt atmosfären och kvaliteten på vårt kaffe. Det är underbart att höra. En trevlig atmosfär kan göra stor skillnad. Ja! Människor uppskattar en mysig plats där de kan koppla av. Skönt att de njuter av kaffet. Det var viktigt för oss att välja de bästa bönorna. Det var det verkligen. Kunderna har också komplimenterat våra läckra bakverk. Det är fantastiskt. Jag är glad att de tycker om godbitarna. Kanske borde vi dela en del av denna feedback på våra sociala medier. Det är en bra idé. Positiva vittnesmål kan locka fler kunder. Dessutom kan vi erkänna alla förslag på förbättringar. Ja. Att engagera sig med våra kunder visar att vi värdesätter deras åsikter. Exakt. Det skapar en känsla av gemenskap runt vårt café. Här är mer positiva upplevelser och kontinuerlig förbättring. Lektion 18. Planera för framgång. När vi går vidare med vårt projekt bör vi överväga potentiella risker.
Absolut. Att identifiera risker tidigt kan rädda oss från större problem senare. Exakt. Vilka risker tror du att vi kan stöta på? Jag tror att en risk kan vara förseningar i försörjningskedjan. Det är ett stort bekymmer. Vi måste vara beredda på det. Ja. Att utveckla beredskapsplaner hjälper oss att hantera eventuella bakslag. Bra idé. Vilken typ av beredskapsplaner tycker du att vi ska skapa? Vi kan bygga relationer med flera leverantörer för att undvika att förlita oss på en. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att ha alternativ ger oss flexibilitet. Dessutom bör vi överväga potentiella budgetöverskridanden. Det är sant. Vi borde avsätta extra medel för oförutsedda utgifter. Att ha en budgetkudde ger sinnesfrid när vi går framåt. Vad sägs om bemanningsfrågor? Ändringar i tillgänglighet kan påverka vår tidslinje. Ja, medlemmar i ett tvärutbildningsteam kan hjälpa till. På så sätt kan andra kliva in om det behövs. Lysande. Vi behöver ett väl förberett team för att maximera effektiviteten. Jag föreslår också regelbundna incheckningar för att bedöma våra framsteg. Det hjälper oss att hålla oss på rätt spår och anpassa oss snabbt till eventuella problem. Håller med. Kommunikation är nyckeln till att navigera i utmaningar. Här är en grundlig planering och minimering av risker. Lektion 19. Helgens äventyrsplaner. Jag är glad över vår resa. Du gjorde ett bra val som föreslog denna destination. Tack! Det borde vara ett spännande äventyr för oss. Men när ska vi åka? Vad sägs om att åka tidigt på lördag? Det låter perfekt. Tidiga avgångar leder ofta till färre folkmassor. Exakt. Dessutom kan vi få ut det mesta av vår dag när vi anländer. Vilken tid tänker du på? Kanske runt 7 på morgonen. Det skulle ge oss gott om tid. Jag gillar den idén. Det borde göra det möjligt för oss att njuta av frukost på vägen. Ja, jag kan förbereda några smörgåsar för resan. Det låter härligt. Snacks gör alltid långa resor bättre. Har du några spel eller musik sorterad för enheten? Jag har förberett en spellista med våra favoritlåtar och några roliga roadtrip-spel. Du är alltid så organiserad. Det kommer att vara trevligt att ha underhållning. Jag tror att resan kan vara lika rolig som destinationen. Exakt! Låt oss hålla stämningen lätt och njutbar. Och behöver vi packa något specifikt för resan? Jag tycker att vi borde packa våra vandringsutrustning och vattenflaskor. Bra tänkande. Att hålla sig hydratiserad är nyckeln under utomhusäventyr. Det låter som att vi nästan är redo för en oförglömlig helg. Här är för att skapa fantastiska minnen tillsammans. Lektion 20. En dag vid sjön. Kommer du ihåg den dagen vid sjön när vi simmade tillsammans? Självklart. Det var en så härlig upplevelse. Jag minns fortfarande hur Marilyn kämpade lite.
Ja, hennes styrka minskade när vi simmade längre ut. Det var då jag bestämde mig för att simma bredvid henne, ett avstånd. Det var snällt av dig att stödja henne så. Det visade bra lagarbete. Jag kände att det var viktigt att se till att alla var säkra och bekväma. Absolut. Lagarbete i vattnet kan göra hela skillnaden. Dessutom var det trevligt att njuta av utsikten från lite längre ut. Ja, lugnet i sjön var verkligen uppfriskande. Och de mjuka vågorna gav upplevelsen en lugnande rytm. Skulle du säga att simning tillsammans förde oss närmare som vänner? Definitivt. Att övervinna utmaningar tillsammans kan stärka banden. Jag håller med. Marilyn tycktes också uppskatta uppmuntran. Det gjorde hon. Det är alltid bra att se upp för varandra i en grupp. Jag undrar om vi ska planera en ny badresa snart. Det låter som en fantastisk idé. Kanske kan vi utforska en ny plats. Ja, en ny upplevelse kan vara precis vad vi behöver. Här är fler äventyr i vattnet, stärker vänskapen längs vägen. Lektion 21. Matlagning med omsorg. Denna klass är fantastisk. Jag är angelägen om att lära mig att laga vegetariska rätter. Absolut. Har du alla redskap vi behöver? Ja, jag tog med skärbrädor, knivar och blandningsskålar. Perfekt. De hjälper oss att förbereda allt smidigt. Vi måste dock se till att det inte finns någon korskontaminering med köttprodukter. Ja, det är viktigt. Att använda separata redskap är en bra idé. Jag håller med. Vi bör också märka allt tydligt. Bra tanke. Tydliga etiketter förhindrar eventuella blandningar under tillagningen. Ska vi använda en skärbräda uteslutande för grönsaker? Det låter klokt. Att hålla saker organiserade gör stor skillnad. Vad sägs om pannorna? Borde vi också ha separata? Ja, att använda våra rena stekpannor för vegetariska rätter är ett måste. Bra poäng. Har du någonsin haft problem med korskontaminering? Tack och lov, inte ännu. Men jag vet att många inte inser hur lätt det är att hända. Det är sant. Att utbilda sig är viktigt i köket. Exakt. Jag beundrar hur matlagning kan vara både roligt och ansvarsfullt. Ja, det är fantastiskt att laga läckra måltider samtidigt som man är uppmärksam. Här är att skapa hälsosamma vegetariska rätter på ett säkert och roligt sätt. Verkligen. Låt oss laga en storm och ha en fantastisk tid att göra det. Lektion 22. Fitness och utforskning. Det är härligt att vara i gymmet. Vilka typer av träningspass tycker du vanligtvis om? Jag håller mig mest till löpning och yoga, men jag är öppen för att prova nya aktiviteter. Låter som en gedigen rutin. Löpning är utmärkt för kardiovaskulär hälsa. Ja, det hjälper till att rensa mitt sinne och få mig att känna mig energisk.
Och yoga måste vara ett fantastiskt sätt att förbättra flexibiliteten och lindra stress. Absolut. Jag tycker att det är väldigt lugnande. Har du provat yoga själv? Jag har suttit lite i det, men jag är inte särskilt flexibel. Flexibilitet tar tid. Du bör överväga att ge det en ny chans. Ja, kanske. Jag tycker om att springa mycket. Jag brukar springa 3 gånger i veckan. Det är imponerande. Hur långt springer du vanligtvis? Jag siktar på cirka 3 till 5 mil varje gång, beroende på dag. Det är ett stort avstånd. Tycker du om att springa utomhus eller på ett löpband? Jag föredrar att springa utomhus. Den friska luften är mycket mer uppfriskande. Lektion 23. Garanti under verk. Jag anser att vi bör klargöra villkoren innan vi fortsätter. Det låter rättvist. Gå vidare. Hur är det med garantiperioden? Garantin varar i 2 år, om jag minns rätt. 2 år låter rimligt. Är det omfattande? Ja, det täcker de flesta frågor. Det finns dock undantag. Vilka undantag diskuterar vi? Huvudsakligen oavsiktlig skada och slitage. Det är ganska vanligt. Ska vi överväga att få ytterligare täckning? Kanske. Det kan vara värt den extra kostnaden. Absolut. Sinnesfrid är ovärderlig. Rätt. Plus, det kan spara oss pengar på lång sikt. Exakt. Jag skulle hata att betala för reparationer oväntat. Jag håller med. Har du någonsin varit tvungen att använda en garanti? Ja, en gång. Det var ganska krångel. Jag kan föreställa mig. Vad hände? Objektet gick sönder och processen var lång. Det låter frustrerande. Hedrade de det? Så småningom, ja, men det krävdes uthållighet. Det är bra att veta att de kom igenom till slut. Verkligen. Det är viktigt att läsa det finstilta nästa gång. Absolut. Vi får inte förbise några detaljer. Håller med. Låt oss se till att vi är grundligt informerade. Vilka andra aspekter ska vi tänka på när det gäller vårt köp?